Idag börjar vi med kapitlet om psykiska funktionsnedsättningar. Vi tittar lite grann på det som finns här i boken under den här rubriken. När vi pratar om de här punkterna som finns här, de svårigheter som är, så då så använder vi oss utav ett material som räknas som en psykoeduktiv utbildning. Det kallas för steg för steg. Det här är en utbildning som man ska få erbjudande att gå ifall man har en psykoserfarenhet. Jag var med och startade den här utbildningen för 20 år sedan, så det är länge sedan. Man kan använda den som en studiecirkel och man kan också använda den att bara använda delar av det här arbetsmaterialet. Läser man hela den här kursen, så då så läser man under flera terminer, man träffas en gång i veckan. I vita korgen finns det ett utdrag. Jag ska berätta lite grann om papperna i sig, de olika delarna. Det här är liksom innehållet som finns här. De papper som ni har fått, det är det här som handlar om dina mål. Här kan man se om för att få patienten eller brukaren, som det ofta är nu, kommunen, att vara motiverad till att förändra sitt liv. Därför att väldigt ofta så är det så att man säger att man vill inte bli tvingad att göra någonting. Jag vill bestämma själv över mitt liv. Och det är precis det som den här handlar om. Det är att kunna få bli självständigare i sitt liv. Så då börjar man med de här sakerna, dina mål. Men man pratar också om stress- och sårbarhetsmodellen. Man diskuterar i gruppen om vad kan vara orsaken till att jag mår dåligt. Vad tror jag är orsaken? Man gör det här på olika sätt. Man får en input via en film eller en diskussion i gruppen och man sätter sig och diskuterar med de andra i gruppen. Man tar med sig det här hem. Man kanske gör rollspel och lite olika saker. Så man använder olika metoder för att kunna nå målen här och titta på de olika delarna. Så att vi som var ledare i den här, vi har gått kurs för att lära oss det här. Dina mål som sagt fanns med här. Och anledningen till att jag går in på det här, det är att det här gäller för personer som har en erfarenhet av att vara psykotisk. Det är de som ska gå den här kursen. Socialstyrelsen säger att det är en rättighet som de har. Så därför ska kommun eller landsting bedriva den här utbildningen. Den här psykopedagogiska insatsen som det heter då. När man läser den här så läser man kanske, eller det som är liksom den stora och viktigaste delen, det är väl kanske de här första delarna. Det var så det började med att titta på hur ska man inte bli dålig igen och hur ska man kunna äta medicin på ett bra sätt. Era papper har de här tidiga tecken på återfall. Det som man kan tänka det är att vad heter det är ifall man hittar sina individuella tecken på återfall, så då så är det mycket lättare att kunna stoppa upp i tid, att kunna bara kunna liksom be om hjälp i tid. Kanske att man då innan man blir så dålig som man tycker att man inte mår, att man inte är sjuk. Det tillhör ju psykosen, så kan man be om hjälp. Det här är de vanligaste symptomen generellt. Man bryter ner de här till de tidiga varningstecknen. Kan till exempel vara, det finns risk för återfall om jag har något av följande varningstecken. De ska vara konkreta. Om jag inte sover innan klockan 12 på natten. Om jag sover dåligt 2 nätter i rad. Om jag blir osams med min mamma så vi skriker åt varandra. Ifall jag dricker mer än 3 öl. Det kan hänga ihop liksom med det här med alkohol och droger. Men man gör det konkret.
den bästa av världar så är det här ett kontrakt och brukaren ser det som så. Det är väldigt bra. Därför att ju tidigare man kommer in och får hjälp när man har ett återfall, desto större är chansen att man blir bra tidigt. Det kan skilja på vårdtider mellan, om man gången före så hade man en vårdtid på 6 månader i slutenvård. Och sen när man hade jobbat med det här pappret som en av mina patienter gjorde, så då behövde hon bara en vårdtid på 1 månad. Hon stack det här pappret under näsan på läkaren och sa, Nina har sagt att jag ska komma hit när det är så här. Då hade vi jobbat med det. Som ni ser på det här pappret som finns länkat så är det alltså olika delar. Mediciner är också en viktig del och en svår bit därför att det finns så många som slutar med sin medicin när de tycker att de är bra. Här har ni då de problem som de fördelarna med mediciner och här har ni då bockat och de hänger ihop med de här funktionsnedsättningarna. Så ifall ni läser det här så förstår ni vilka problem de här personerna har när de är funktionsnedsatt. Man fortsätter att titta väldigt mycket på det här att vara aktiv. Varför är det svårt att vara aktiv? Det pappret tog jag också med här. Därför att man har de här funktionsnedsättningarna. Och gäller det här mig eller gäller det inte mig? Man diskuterar de här, funderar på hur ska man kunna åtgärda det. Sen så handlar det också om att hitta vardagliga samtal, att kunna förstå hur man ska prata. Till exempel är det sånt här papper som jag tycker är lite trevligt. Vad passar det att säga? Vi vet att de här personerna kan säga fel saker, att de inte riktigt förstår vem ska man vara privat och personlig med och vem ska man inte vara det. Så det är en bra start. De här delarna i det här materialet fortsätter. Det handlar om att vara rösthörare, att ha tankar som andra tycker är fel. Alltså det som vi kallar för vanföreställningar. Men här använder man ett mer respektfullt ord. Tankar som andra tycker är fel. Man tittar på det som är eftersymptom eller de här negativa symptomen. Negativa symptom betyder att det här som man får mindre av kallar man för negativa symptom. Och de kan ofta hänga ihop med funktionsnedsättning. Alltså man blir mindre social, man har svårare att kunna tänka och så här. Det syns inte, men att det liksom handlar om att man drar sig undan på något vis. Eftersymptom. Många har problem med att vara fysiskt aktiv. Många har problem med att det är svårt att veta hur man ska göra på fritiden. Många har nytta av ett veckoschema. Så det finns också med här. De här papperna använder man alltså. Ett papper där man tycker att man behöver. Där det viktigaste är kanske det här med tidiga varningstecken. Men ibland så kan det ju handla om att man tittar på mediciner eller så. Men ser ni det här pappret, tidiga varningstecken, ta det på allvar. Se det som ett kontrakt att människor ber om hjälp. ESL, ett självständigt liv. En psykoeduktiv, alltså, eller en psykopedagogisk insats som det heter. En studiecirkel som alla med psykoserfarenhet har rätt att gå.